Välkommen till Fastragottas testamente. Vem ska bli rik? Vem ska överleva? Någon kommer att ärva Fastragottas förmögenhet. Men det är något skumt i görningen. För att vinna, ta dig ut från huset. Sätt en bild ovanför spiselkransen. Men se upp, andra kommer att försöka hindra dig. Fastragottas testamente. Vem ska bli rik? Vem kommer att överleva?